Tjena, ett tag sen. Men lägga ett tag i kylskåpet. Bäst vara gott ut. Den är oöppnad så jag hoppas det ska gå. Det är den här kassan. Den här heter, tror jag, Lolltun. Här så. Arbolsås. Ingredienser. Ja. Det blir gammal. Arbol, chili, lök, morötter, vinäger, aromer. Vad är det? Socker, salt, konserveringsmedel. Bäst före ett bra tag sen. Sen blir det sista jag gör. Kanske. Rinnig. Färgen är lite så här dassbrun. Tog inte med en stark. Och sådär jobbigt. Jobbig öppning. Ta bort. Typ sådana tabasco-stuk på. Luktar lite. Ser jättesvagt av spiskummin. Tror jag det. Tror jag lite. Som sagt, den sista dagen. Det svarade gått ut för länge sedan. Ja, det går till dig. Det gör på så mycket. Den är rinnig. Hej på dig. Smaka vinäger, lite så här, superlite spiskummin. Känner ingen chili. Typ styrkan är som tabasco kanske. Ingen hit. Tycker jag. Made in Mexico. Ja. Ta lite till. Skulle jag inte köpa. Till och med tabasco är goda. jag har ingen aning om vad jag ska heja på. Det är så här, skvätta på någonting kanske. Eller något. Typ tacos. En köttfärs. Någonting sånt. Ja. Var inte roligare än så. Lolltun. Eller någonting att jag hade. Chili, arbol, hot sauce. Ser ut så här. Jättemild. Smakar mest bara vinäger.
Ja. Until next time. Det vet inte vad som blir och när det blir. Jag håller på. Jag brukar stryka ner ljudet. Ja, vi hörs. Hej bara.